Miss Suomi. Fredetten on Miss Bikini säkert eller något liknande. Är du säker att någon bloggare? Hon är någon jättevacker brud, mörkt hår, stora tuttar. Jasmine Mäntylä är en finsk modellartist, evenemangsvärdinna och politiker. Hon har varit modell ända sedan tidiga tonår och redan före hon var 18 år gammal hann hon vinna tävlingar som Suomen mallikuningatar och Miss Model of the World. Jasmine Mäntylas karriär som politiker har däremot varit lite haltande. Trots att hon ställt upp i ett flertal val har hon aldrig kommit längre än till en reservplats i Uleåborgs kommunalfullmäktige. Efter att hon år 2013 fick 37 röster i kommunalvalet och inte valdes in i kommunalfullmäktige meddelade hon att hon inte längre kommer att ställa upp i val men nog fortsätter jobba inom partiet. Emme näköjään ottanut mitään opikseni viime kerroista. No, mutta ei voi. Hon har också prövat på en karriär som musiker, men inte heller den har burit hemskt långt. Jasmine Mäntylas privatliv har alltid intresserat pressen. Som så många andra har hon smsat med Ilkka Kanerva. Hon har också varit gift en gång när hon var 18 år gammal och äktenskapet sprack efter 3 månader. För några år sedan var hon förlovad med skådisen Oskar Katajisto, men också det förhållandet sprack. Nu för tiden är hon förlovad med en britt som är över dubbelt så gammal som hon. Och det här har givetvis väckt starka känslor hos kvallerjournalister. Onhan tämä kyllä kamalaa. Onhan siis tämä joo, jos mikä. Tästä tämä toipuminen kestää kyllä todella kauan. Om du vill ha lite bonuspoäng i rökrutan kan det vara värt att veta att Jasmine nu för tiden gör webb-tv för Seiska. Där sitter hon och berättar om sina åsikter om Katie Price och vårens mode.